Chloe, ja. Vad glömde vi i stallet? Skorna. Du var ju så duktig och tog av dig dem. Och så tänkte mamma, nu ska jag inte glömma dina skor. Jag vill inte hålla dem, men jag glömde dem. Ja, det var mitt fel faktiskt mest. Men nu får vi gå och hitta ett par skor till dig. Nu får jag hämta mina skor imorgon då. Ja, det gör vi. Söt propp. Jag kommer lägga undan dem. Ja, säkert. Hallå bruden. Hej. Jag håller på och målar, vad fint det är. Vi är på Barstrand. Ja. Du får ta den. Och så ska vi ta sopepåsen och slänga den. Och så ska vi gå och köpa lite fika. Perfekt. Några till. Ja. Snyggt. Ska vi gå på båten nu då? Ja. Hej Chloe! Hur går det? Du tar inte bort pluggarna för då de ramlar av, de sitter inte fast Chloe. Då har du definitivt inget här. Vad gör du? Lätta sten? Så vi ska till dekorationerna. Ja. Chloe, ta inte bort den för då kanske den ramlar av. Då har du inga ringar sen alls, då kan vi inte bada i havet. Du då Chloe, Hailey? Ja. Ska du inte gå i? Ja. Men du kan hoppa i med mig. Det kommer kännas jätteskönt. Så vågar du simma? Mm. Får jag se nu Chloe? Ha? Jag vill inte. Ja. Men du sjunker inte för jag håller dig. Jag håller dig. Ta ner dig steg. Ja. Är det läskigt? Men alltså. Vågar du hoppa till mig om jag går i då? Oh. Du, det är halt här nu Chloe, så du inte ramlar. Hallå, jag vill gå in! Vet du vad? Men jag är ju bara rädd att hon ska ramla. Hur var det med mamma nu då? Så går vi och doppar dig där borta för det är så sunkigt. Oj! Chloe, nu är det min tur! Okay. Kanske Emma. Vågar? Kommer vi till Emma idag? Vi kallade idag än vad det var förra veckan kan jag säga. Asså? Är det? Så vi ser här nu då. Kom igen, det är ju iskallt. Ja, det kan man säga. Jag är ligger i. Kom nu, Hailey. Nej. Är det bara mamma idag då? Jag vill, men... Ja, men kom då. Men det är ju iskallt. Ja, men bara hoppa i. Det är bara kallt när du går i. Sen tappar du känslan. Ja. Så fort jag kommer till så känns det inte så kallt. Det är bara att gå rakt i. Tveka inte. Kom med. Nej, men det är ingen botten, jag lovar. Kom. Jag tar emot dig. Hon är suverän på båda, hon är inte på. Nej. Hon bara kan vara. Okej, nu du. Du kommer. Vad bra du är. Ett och två. Du fixar det här, Hailey. Kom igen nu. Jag är här. Kom igen. Bra! Kom, slappna av. Ta det lugnt. Nu vänder vi. Ja, vänd du. Lycka antag. Gud, vad duktig du är. Lycka antag. Du är här. Nej. Ta det lugnt, Hailey. Ja. Det var jättebra gjort. Chloe, ska du komma till mamma? Ska du komma? Låt henne gå upp så kommer jag och hjälper dig. Ja. Hej, jag måste gå. Jag måste kissa. Jag håller dig i händerna. Jag måste gå igen. Jag håller i dig. Hon tycker det är kallt. Jag håller i dig. Oj, vad du kan. Vad är det som är läskigt? Vad är det som är läskigt, Chloe? Det är ju bara en sjögräs. Alltså gräs är det på gräsmattan, bara skriver.
vilken våg! Åh nej, nu kommer det jättevåg! Vågen, är det också eller? Stoppet! Stoppet! Mamma, det var det grönt. Nej. Vill du bada? Ja. Ska jag dyka igen? Tror ni jag vågar det då? Vågar du komma i det om jag dyker i? Nej. Gör du det? Jag gör det. Är du säker? Ja. Hoppa dit, Chloe! Ska du komma då? Ja, kom. Stanna där, mamma. Stanna. Du kollar inte kommer några maneter, mamma? Ja. Och inga gråsälar. Jag skojar. Mamma, ska jag komma in nu? Nej. Jag kan hellre gå i här, jag har flera som... Jag kan säga att det är inte så farligt och roligt, för man tappar känslan. Nej, men man vänjer sig, det är inte så jättekallt i vattnet. Vill du simma? Jag orkar inte det för jag har blod på hela mig. Mamma, kom upp. Ska du komma i? Ja eller nej? Nej. Men, varför inte taggård där? Hä? Varför inte taggård där? Taggård? Här. Men det är inte taggård, Chloe. Det är sjögräs. Under där. Här sen. Jag ska... Får jag låna den? Den som... Den var... Nej. Jag lånar jag här. Kan jag låna den? Hur vill du få ner henne, Hilly? Nu blir vi ontladdig. Det gör inget. Jag vill inte. Nej! Jag tog den händen när jag åkte in. Och Elia, efter det här... Nu lämnar vi Marstrand. Jag är helt färdig alltså. Jag har köpt med mig räkor och skaldjur för att ladda inför matchen. Jag är så nervös av matchen. Det hade varit så himla kul om Sverige kunde vunnit. Ja, vi får se. Hur fan ska jag ställa den då? Ställer den där kanske. Lägger dem där. Jag hoppas att ni har haft en bra dag idag. Vi har haft det jättebra, men det är väldigt varmt. Det är så att man inte riktigt greppar hur varmt det faktiskt är. Men vi ses hemma. Men Chloe, vad är din fotbollströja du hade på dig alldeles nyss? Jag duschar. Men ta på dig tröjan! Vi sjunger åh, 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 Ställer målvakten som nu. Vad är det? Ja, men en till en gång. Det är ett snyggt mål. Vad är det? Åh! Vad är det? Åh! Det går att spela hem. Det går att skjuta. Det går att skicka bollen på läktaren. Vem vann, Chloe? Nej. Du ser på gluggarna här, då? Vill du vinna gluggarna? Vi sjunger åh, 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 oj, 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 oj. Pappa, är du beredd? Mm. Jag måste bara vänta tills Chloe kommer. Är du beredd? Oj. Är du beredd? Mm, är du beredd?
Wow! Oh no, rivning, rivning! Snyggt! Jag ska se om jag ska rida med den här! Herregud, England, Sverige då, Lobbyn på lördag. Vilken pärs. Tänkte säga det, jag vet inte om det här var bra eller dåligt. Fast jag vill inte möta ett gäng legosoldater, de var ju rätt hetsiga de från Colombia. Ja, fast. Fast England är ju bra, men jag tror att Sverige tar det. Nu var vi lite irriterade för att vara lite halvschysst kan man tycka. Mm. Eftersom att vi är så dåliga på att avsluta våra vloggar, tänker jag att kan du få avsluta den här där som är så bra för dig. Imorgon ska du ha egen tid med barnen också. Hela dagen. Mm. När jag är på möte. Tjuffade dig. Saft. Kött. Flädersaft. Det bästa. Mm, det är faktiskt väldigt gott. Jag vet inte riktigt vad ni har filmat idag. Jag vet inte riktigt hur jag ska summera det här. Mm, det är bara varit vid havet. Marsgran. Mm. Vad gjorde ni då? Mm, jag dök från kanten och Chloe var livrädd för att bada och Hailey var duktig att simma i havet igen. Vill inte Chloe bada? Hon tyckte det var läskigt att det var djupt. Hon trodde hon skulle drunkna. Då behöver jag inte åka till havet imorgon. Jo, de vill det. Men, ska du säga tack och hjälpa sig? Hej då. Nej, tack och hjälpa sig. Men det är inte min grej. Jo, säg det bara. Säg bara, så långt. Shalom. Hejdå. Hejdå.